Om man talar då ett år kvar, vad talar för att vi får se dig i Allsvenskan? Nej, det är kvar. Det är lite kvar tills dess. Liksom. Allsvenskan blir om 3-4 år kanske. Det är sista. Eller så slutar jag helt efter 3-4 år. Så att, vi får se vad som händer. Jag tar en dag i taget. Fast det blir inte Hammarbys tröja än på ett tag? Ja, faktiskt. 3-4 år säger jag. Men vill du avsluta i Hammarby? Ja, det vill jag faktiskt. Följer du dem någonting? Jag har följt lite grann. Men det går ingen bra för dem. Så att, jag tror de måste byta spelsystem också. De spelar för tråkigt just nu. Känner jag. Tittade på matchen igår, det hände ingenting. Vad tror du att de hade behövt göra? Komma med något nytt. Byta ut allt. Byta ut allt? Ja, allt. Vissa förstår vad jag säger.